Ja, klart. Ja. God kvöld og velkommen til hendan heldur Ørvese Bøyrasfonden i kvöld. Her og i 11 mål jo Askrå, som öll heva einans til endamål at være virksemskapande og til alle reisning om framskående øylover som nok samtidig vi fortsatt atlan således at du kunne halda gongt og i samfunnet og i byen og i som døven jo korona herjer. Og færa bare beint ut skrånnan. Det første målet omsøk fra Arstekon om å vukka leieøkje av Sunde. Talan om at leia 3800 fermeter av havnalandet av Sunde. Så det at Arstekon har vært her i en av tog, og at han nå har oppsettet sementsiler av økjennom, og til test så kreves det at de får vukka sitt økje inn i havnalandet ved 3800 fermeter. Og talan om den estasta parten av verande økje av Sunde. Dette målet har vært i vinnenevntene. Her var en meirelote, Boy Andreasen, Jakob Dam og Gunnar Balle som tok undervid tilmelden og beina målet i Bøyreie, men en minnelote Hatla Samuelsen og Helena Damman nesta mela til at økje vil bjå ut allment. Det nægar som innskjer takk årets målen? Nei, så færger ekko i malen. Kunne ikke ekko være som et einmalt bøyre i malen? Ja. Ja. Det ser det ut til. Så dette målet einmalt samtidig. Det neste målet talan om utstitching til Sethus i Kallbakk. Det således at det her Bjona gjør, og landet eier som så gjørna, men det har vært ikke lønge fra Kallbaksfolk å få en utstitching så at det mulig til folk som boleggast i Kallbakk å få i Sethus. Og her har kommunen som gjort en avtale om at kjøpe lente for 505 000 kroner. Her så 105 000 kroner til festaren som ønsker å få et økje til en veldig atlan, vet at han mister dyrkelente. Så sammenlagt dette her et økje som koster 530 000 kroner. Her du vært lyst til søle, for henne minste brus og eisene, og et tilbud så kommet inn her og i 6 folk eller borgere har titt seg sammen om å bjøve på dette økje, og det har vært så at eisene kostnaderløs for kommunene vet jeg at det samme priser som du kostet kommunene kjøpt dette økje. Og atlaner eisene at det 6 personer stånsett et eierafella som kommer standa for at det utstyrkingene og veager og ødeltøy som skal gjøres til bidragende arbeid. Ja, det nægar som blir om året. Det her i morsen og vi om året. Ja, det var Johanne. Det var Johanne. Varsåga, Stein, vet du Johanne? Nei, jeg på nå. Ja, varsågod, Ansel. Nei, jeg skal bare holde til at det her avmyndelig godt, at man kan skal vente seg alltid til det som det er ute av bygden nå. Jeg tok sammen gjør en utstitching som passer til det feltet som bygger eller til det ungkvarvet. Så jeg holder at det er avmyndelig godt, og vi får prøve dette av, og kanskje eisene det godt til smarre bygder her folk kunne tenke seg sammen og få grunnstykket på andre måten. Så det alltid avmyndelig godt at man prøver handlevinkelen nesten. Ja, takk for det, Amber Brekstein. Så da Helena Damman neste bø. Ja, jeg skulle egentlig bare si at nå sitter jeg i Kallbaksnemndene, og jeg halte at det et mål som fylt rettelig anlegg på Kallbaksnemndene og tog innskyldene som nevnte nå sett fram om et riktig at det er vokster i bygdene, og at det eisende folk ur Kallbak som har finnet en mulighet for at börja att göra en bit som det ser ut här. Så I halde det har varit
Alltså när täckus tror jag finna den rätta frimillen till att få löst ter avbjörningar som är vi att stitcha ut annutjo. Så hade det är väldigt en helt fin mat som vi kan fäkna som nu äntligen för samtidigt. Ja. Ja. Så vad då med att vi mässig. Jakob, du har det ikke. Jakob. Ja, høres han jo? Ja. Ja, nei, jeg halte i øyne at det er mettelig godt at det ble så det ble, men så det om løsteren akkurat rett til en spørninger. Altså, det som var så happy i så før, det var så at det var bare de som ville ha stikker som bjør på det. Hvis det hadde vært flere, så har man sjående steg og en knup på, men i alt det var almindelig gledelig at de fattene som gjerne ville slippe bygva og i Kaldbak til de samme fattene som har bjør inn og var det øyneste. Så det var almindelig godt og happy at det skulle utvikle seg sånn som det ble. Jeg alltid at dette gleder seg. Ja. Det var det jeg skulle si. Ja, takk for Jakob Dam. Det andre som har behov at lære nægge tre. Ja, det ikke så ferdig at jeg får i malen. Kunne dere ekko som samt på i dag? Ekko 4 malen? Ja. Det ikke inte. Ja. Ja, samt på i dag som tar rundt ved Hesson. Takk for det. Så det neste malet, det talen om et grunnstykke ute av Klinkerskjøtten 1, her i eierne i Teldebrevet. Her var et av kommunene, og et kjøpet. Talen med stikker. Det är ett kvar eller ett eller annat Annika. Og som kostar 606 000 kroner. Og omsider som alt til at kjøpe stikker i natt. Det nægger som ikke har taget år i malen. Eller kunne dere ekko einmalt om malen her i morgen og by om året? Det lykka att det utmärska man kan ta grunnskinater, särskilt för fältet som kanske kommer sen ytla 4. Men det är som själva om prisen det för samma pris eller några missar så för ägare ser så läs. Nu räknar bara vidare och annat till på att grunnskina. Ja, takk for det, Heimorsen. Ja, talen om samme pris, så at eieren som ofte stikker opp rånalja ikke har noen markostene av stikkene, ja. Ok. Ja. Kunne du akko einmalt om dette malet? Ja. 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 Takk for det. Det neste malet Visit Nullsøy. Det således at de som har reach Visit Nullsøy, Jumperlompene, det Joel Patterson og Barbara Andreasen, som har haft Visit Nullsøy om hente, har tidlig seg ur, Visit Nullsøy om årsskiftet, og tog jo da lykket som de jeg synes å lese loftet hva skal hente ved tog, og man valgte så fra vinnen der så inn i eisen at bjøve heter øke utdatter, så at Nullsøyngar framhaltande kunne heva en kunningarstove. Og det var noen helt spesifikke treter vi i utbjørnene, at det skulle være åpent til 31. august, at det eisen leier der og sånne der. Og at Visit Nullsøy og omanfor tøyerskei i eisen har i stedet høskende øke bygtene, og at det var riktig sammen ved øren, og at det var tatt samstarv ved Visit Torshavn, og at det var en sjåstor råkningsskaper for virksomhet til Visit Nullsøy. Det således at Visit Nullsøy fer jo 370 000 kroner fra Torshavn kommune til å reka som virksomhet. Og nå tar jeg jo tilbøyene kom inn, så visste det seg at det var en stedkjente personer ute i Nullsøy som ville bjøre seg fram, og som eisen hei øke høskende stedsett og bygtene av Vysåa. Og det så det som må ta stå til i kveld at Visit Nullsøy kan slippe å holde av fram i Nullsøy. Det nægger som ikke tar året. Det så færdig at kunne bli akkurat som jeg sa.
Det ser ut til. Ja. Ja. Takk for det. Så det neste målet til målet om golffølgen av Gliversneset. Det målet har vært lunge underveis, må man si. Man fikk så i fjør en avtale vi Bjørnarstråene og Fiskemalerøye, og vi begynner grunnen om alt øke ut av Gliversneset 522 000 fermeter. Og man finner avtale eisen vi festeren om andre øke her ute, og så at festeren eisen kan holde av frem. Det som man nu kommet til at man skal få et via prosjekttilfær og for under selve verskattlandene tilgångene, således at man kan komme i gang ved selve vøtlån. Det sett at 3,5 millioner kroner av Øylo-atlandet til kommunene for 2020, og så det 22,5 millioner for årene 2021 til 2023. Og det som man nu skal fære under til at godkjenne selvvandet oppskottet til 4 år leiesottmål ved Bjørnarstråene om lente, og at jeg var fyringskytningen heimelt av samrådet ved golfvatterarkitekten om rådgiveravtale, og gjort det til 3,5 millioner kroner av lovkarmen. Jeg skal legge til at en rate av endurkjalten langt golden, 2,4 millioner, og det skal så eisen betales 3,4 millioner kroner i år. Så hvis alt gonger vel, og man får at det avtale på plass, så hoksant at man kan sette hål og ta første hålet i sommer. Ja? Ja. Nækker som ikke har årets mål nå. Ja, det ikke. Så fikk jeg et ekko i malen. Kommer det ekko som samt på Ira? Golføtlån? Ja. Ja. Ja, takk for det. Så det neste målet, det målet om fotbollsvattlene. Det så at det setter 5 millioner kroner av i Øylo-atlandet til at det fotbollsvattlene til særlig omfærd over at det skal skiftes. Han trenger til oppbøter og eisen sette fundamentet under de første ljøsmasterna som skal settes opp i Gundadale. Det skal sjående settes mer enn den ene masteren opp, men man gjør så vidt av 5 millioner og firma så under å sette fundamentet til de ene masterna. Her så har man eisen og ikke å gjøre en avtale ved FSF, en samstadsavtale, og til eisen primærtalen om at få knytt gjærheten ut Torsvøt, og så eisen heimel omsiddelsen at utdenne fyrbestløsning vi utbindelsene vi fjærhetsskipene i Torsvøtlet. Og her så det eisen at utvide storskudget til Overabøt vi en leieavtale. Til således at til 5 millioner kroner til jo flottar av løvekarmen og i selve fortjernevntene den 22. januar, men til målet har ikke vært i bøyrene før nå. Så det som vi kan ta støv til i kveld til begge til fortjernevnter samtikkene fra 22. januar gjort av pengene ut av prosjektet til 5 millioner, og så eisene det som vi nevnte på en nå at jeg går under ved samstadsavtalen ved Håbasambanden og at få en fyrbestløst ved utbindelsen i fjærhetsskipene i Torsvøt. Ja, det noe som ikke har gått det. Ja, Trond Tryggson har en vimerskjeng. Ja, nei, jeg kunne bare tanke meg lagt til at som vi da får frem og over å få ødelig årsvidskiften på plass og over til Gundadal. Nå kan man ut av ene masteren, og det positivt. Men jeg halte at borgerstjøren burde nå tar man for gang at gjøre fundamentene til det ene, at vi var løse bedre at få alt gjørst om ene lei. Først og minst at gjørst at fundamentene tror jeg at komme at rommet tratter til alltid harmligt og kjeiligt og alltid styrere. Så tror jeg melder til at man hikker etter tror jeg enn før. For en endelig avtale om man får all vidskiften på plass for at
att overvattler är god stand ta vi kommer ut av hästteater. Ja, tack för det. Och hej Mortensen. Ja, det har lyckats framhålla att vi som transportsyk som kommer nå. Det är nämligen att det är fjärrhitta kiparna att Torsfötla man inte färra en ändaliga lös därför man gör en rönta kipan och så ska komma att rumater. Jag menar fjärrhitta kipan, det borde vara en ändaliga lös man brukar ska bruka för alla kundantal som man är. Men det var som borgarsson är svär på det kvui man börjar vara rönta kipan, vilket är en värande lös som sagt. Ja, tack för det. Till Hej Mortensen först så ständigt det kanske synter och jag tänker faktiskt bättre till att göra en ändaliga lös långt nu vi samstartsavtalen vi FSF. Men vi tar att det är så stövande som det är ju nu så ber till att få en ändaliga lös så det ska leva kvar bära i bandet att få en ändaliga lösning istället för en fyrbetslösning. Och som jag har skilt av länen så har FSF eisen givet vi till att här vill jag betala raten av fjärrhjälta kipan. Så man kan göra en ändaliga lösning. Torshavn kommuner kommer så in vid synare fortsatt ganska kommande år. Så det blir väl till. Och i mån till vi människorna från Tröntor Sigurdsson så är det pura samtidigt om man i alla fall jag som skjutas. Det är hardt tilltrångt. Särskilt nu vetranar här då vi är öliga ohäppigt ganska särskilt i år att man rann in i en troplägare i att Torsvödler är ju i ger och att ljósne blev ju slökt och januar månad att felen skulle vänja. Så visst det var några mat ber till, nu vet jag inte hur vi skiftar ver och just när coronadon att täpper till att ganska framskunda näka att man kan få just det sista fundamenten så är så allt vi livet om ena lej. Det har alltid också fylja väl vi och vet om täpper till att få allt avbrett om ena lej. Ja. Är det som inte att ta går i smalnån? Nej, det är det inte. Så färgat ekva. Kommer några ekva som är samtböjda i malnån? Ja. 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 Ja, så är det einmal samtidigt. Ja, så kom det som vi ombyggingen av Bojabagasavnen. Heldaratland, det är tyvärr inte den stora förprogrammet i Heldaratland och Savitcher, men det är att få gagnat de pengarna som bäst, som är göttar till projektet Bojabagasavnen. Här är det 908 000 som är göttar till Bojabagasavnen. Och det har man efter bästa förmån malt till att göra en ungdomsdel och Bojabagasavnen. Så att gott 200 000 vill jag bruka till omvälningar och ombyggingar. Och så tar vi restande pengarna som är efter av konton vi bruka till inbygg. Och det är som ett att man saktans kan få några kilo gott bors ur tog. Ja, Anton Bräckstein, vi om en av vi-mässing. Är Anton här? Man tänder min kvåna. Nu hör du mig nu? Ja, nu är det, ja. Ja, orsaka. Jag sitter ständer här att skåd för upp ett hus omsökning för heimen till att göra härskande avtal och fagarbetsstökar som det började arbetar vi bor ut som omtransport till minst 2 följder. Var vanligt här att nu är det här i historien att till mer än 2 får möjligheten och till snäck som möjligt släppa bjöd på att arbeta som kommunen nu samtidigt gör gott. Ja. Skulle det vara boj ut allmänt? Kurser mer än 2 med det mätt. Jag har inte rätt att man bara tar 2 portioner ur oss. Det må vara
så när som tillbyr i havn och släppa fram att det heter en part som ska hjälpa vinden i gång att så mot de som kanske stanna nu och inte ha någon arbete släppa att bjöa. Det är mer rimligt. Ja, tack för det. Det må nog också det. Ja, tack för det. Sånt skick från Vimersing. Så då har jag det då. Kamera. Jag bara stötta Vimersing och Montlas men för fram till det att det är alltid viktigt att vi röna att bjöa såna här kommer vi som möjligt. Nu så att man nog så ofta brukar undronspoint att bara två arbetstagare släppa bjöa. Det kunde vara raskande att man bjöar som det flyger. Jag vet väl att sommaruppgåvor är nej till 2 månader men när man röjnar som friast att få på såna här kommer vi att så är det så när man får den bästa pris. Ja, tack för det. Så är det Helena Damman nästa på. Ja, jag hör samt vi Trönt och vi Anfen att vi skulle röna att folk om såna ekvar arbetstagare som tillber. Så huxa är sen syndrom heter vi vet inte tog om hvis man läser alltså vi gångna så vill eller när orska brukte på Aloisa Twiston eller Twitrotten vi landsmyndigheterna om hur ska betala kvärt och vad loven säger inte. I huxa kanske vi Torsna kommun skulle tidigt stöd till att sjöfysiska skulle landslagslover haltas. Men det ska helst inte vara så att det som är attla som en hjälp till för att underbygga Bojarbogasound. Nu är förändringen för att Torsna kommun ger en antydning med stamentnarstonen Littnan. Så det vill jag bara välja ställa mellan till att logon som är attla stol på underbygning är Bogasound och nu inte vill brukt till en förändring för att vi ger och skilt till att han tog idrotten vi landslagsmyndigheter han kunde vi självklart alltid fylla sätten på plats. Tack för det. Ja, tack för det Helena Damman nästa bön. Så då börjar Andreas Vimersing. Ja, jag ska bara lägga Vimersing om det som tradition och anförbräckna ser och absolut nästa bön. Att området är att så nägg släppa på att bjöa. Bara hesa här verksamheterna men till allt det som vi bjöd ut nu. Det är några små företag som har bruk för syndrom på orderlista så därför jag mellan till att vi med sagt kontakt under vi. Tack för det. Ja, tack för det. Och Andreasen så där Hejen Mortensen som hör året. Ja. Det var inte hur det är vi är Andreas i skärmen men det måste vi finna det här. Och det kommer att ta att snacka. Nej, men det som jag också säger om det är att det är samstarv om att lägga vid landsbygdssamhället och bojabogasamhället. Det är aldrig äckligt område att vi som kommuner får att göttarna som kommunerna äger få och har vi för att ta nya landsuppgifter och till bojabogasamhället. Så som nu är så inte överhällt det göttarna som skulle till. Så här är vi att vi har synte värden och till sin källa ser vi värden men till affären kommer man säga att landet häver alltså inte götta sambart lacknuslov det göttarna som skulle till Bojarbogasound. Och tror man är ansett att Torsna Boira inte attexar uppåt fler uppgifter än nej det. Men själv skulle det vara positivt till samstarv. Tror inte det om det, men det må flyttas på av er. Tack för det. Ja, tack för det. Jag är pura samt och jag heter här må inte föra för att landsmyndigheterna tar oss till lovarbundna skyltarna som där häva i för och Bojarbogasound. Men nu har också dessa jottarna och på 900,000 kronor som och räna få gagnet så skiljer oss som hur tillber vi till att omståndare inte är nöktande av Bojarbogasound. Jag är samt vid det som föra fram och jag nu äger allt det som går kunna vi har fått fler än bara 2 vi och heter här uppgångar omfärre. Så jag får mela till att du gör ett brödigar uppskott här och i Boira näle till att det vara fler än 2 som kunna bjöa på detta arbete. Ja,
Ja, det gör det. Så må omsättningen göra ett brödigar uppskott som också man tar stöd till ta i göra bort över liksom sättna. Ja? Så jag får det inte nu. Nej. Det förstår jag att det kommer in att det blir mer än 2. Ja. Du förstår jag. Ja. Ja, det är läge. Ja. Så kommer till vändningarhöle och i Kollafyra här har varit lunch ett inske om att få inrätta hölene och idrottshölene och i Kollafyra till ett vändningarhöle. Det sticker vändning och annan idrott. Och det är så att det är törtjupenningar till 2,2 miljoner till detta ändamålet. Och det målet är över 4 och i mentamålen över 4 och i futjarnämnden här då är det einmalt samtyckt. Det är så att ta vantar självande att få en list vid självan byggningen hvis han ska vara ordentligt optimal. Och vi tar det här är en ägarjatan som ska ha 2 vittjor och så kommer det mål ju efter i början. Och tog ihåg sig att jag lägger allt för att få dessa lyfterna sett och nu ta i normala i början och så är så att få just allt om ena lej. Inte tror att det är just klart till lyfterna men här manglar pengar och att få lyfterna sätta och i isen. Så ta vill ju bära banker och att finna att han lyfter uppfattna till ändamål så är så att få just vändningarhölene i ötlån så är så att det lever upp till att krövande sambart byggningsrelatering jobb. Ja, Anton Bräckstein, vi måste. Ja, jag vill bara en annan för att det kom till det att så näkvar som möjligt släppa att låta gå i som arbeten till det samma som vi förde fram i förra malen och ta för att fram nu. Så att alla vännerna har möjlighet här i kommunen att bjuda in till att arbeta. Ja, tack för Anton Bräckstein. Så tar Bergen Kass som är i morgon. Jag vill vänta ordningen till Anton Sintor som han tog sig om att vinna och så nästa möjligt släppa att arbeta på det i Huxjösen så nästa folk som möjligt släppa att möta hällarna. Och det är det som är ofta vi har framme nu så när vi gör arbete och vi gör olika ting också som jag brukar in som tillbe. Och jag alltid ofta förbinda utrottar hattle vi ungfolk och löjkande folk och så vidare. Men jag har alltid att i Kollafyra är det äldre folk som är viktiga vid vändningen och viklig vändningen och så vidare. Och jag har alltid väldigt glädjligt att få att det här loftet vi öppnas när utgörande. Och så i sista ända vi tvingar på lyften in och ljusen och kunna ta ut av skrattet ombyggas. Det är alltid ett väldigt spännande verkskattlån. Kollafyra och vanliga näck för att få glädje av henne och för att bruka en öliga lyftiga som man säger. Ja. Det är B2 teacher till eftertaktar. Att få så något som är bra tillbär vi och helt arbete och självande eisen att hon kan leva upp till ett krav som vi har sett och att kunna nöjta hötterna själv om de har kärtar förläggare. Ja, så då Björkel Djuros. Ja, det har bara lite vidmärkning till allt som är sagt att ont i utland. Att jag alltid att det är så omvätligt viktigt att du alltid signalerar till att det är plåtsfri utland och utsläppa fram mat. Och jag alltid att röntgarna visar ofta att man säger något att det kommer att anna att det häver ofta visst att det häver alltid torrfört om att mat. Så låt oss göra det ordentligt och täcka och göra allt som göra ska och så finna att det är nödvändigt pengarna också. Ja. Tack för det, Björkel Djuros. Är det om någon som önskar att ta går i ett mål? Det är som man vill med det. Ja. Orsaka, Jakob Dam, här vi med sig. Ja, nu är det inte fullt underbetyd som vi får fram här. Jag och Anton Bergkon och Björket och sådär. Och det är alltid röjligt viktigt att man får omsorgna som Bergkon för fram att det är snäck som möjligt för brukt ända möjliga som kommer att vara av loft nu.
Och så halt jag ösnen är öle glädligt halt det. Det var ju upprunaligt den som eller vi som har läst texten jakten till det Atlanten var upprunaligt nu det arbetsvisning så var arbetet vi att bygga på höllna och då är alltid det öle glädligt att man får gagnat det loftet och här är ett öle störst loft som är i höllna och det är väl så bloggar vi att man är kunde komma på här men det är så lust från NATO och jag hade till att glädja sig över att det ber till och jag hade dragit på sig och att alla börjar släppa kontovisningar till säkert och det är ett väldigt spännande projekt och det är glädjligt. Ja, tack för det. Så är det inte flera som har byggt om året. Kunde du ta under vid mal någon som har samt på idag? Ja, tack för det. Så är det nästa målet här är målet om läntesköter. Det är så att näka av avloppet var för 2019 att framflytta, alltså 1,2 miljoner och 1 miljon är samtidigt och i lovkarmen 4 i år. Det vill säga att det är 2,2 miljoner kronor till läntesköter att göra. Och det som ligger i korsen till är att få just Sandå, eller götterna fram Sandå och Vittlingardal och Rossagötterna, det som manglar och jag gör det här. Och det är så att till 2,2 miljoner redan disponerar till läntesköts. Ja. Så är det Anton Bräckstein som är vidmärsing. Ja, hon har helt stått. Det är virkelig glädligt att vi fortsätter vi som gott någon. Och EFL som jag har gjort underfären minna att så näck som möjligt släppa bjå på det här så att alla vinnarna följer sig hörta och har möjlighet att bjå in. Så släpper vi så får jag söka hur snäck vi inte men det är fler som har AHA att vara vi. Så tar vågen att vi reser ner. Ja, tack för det. Vi märker Anton Bräckstein och reisen till eftertäckter. Så tar med Katrina Frytel som är i morgon. Katrina, är inte mikrofon från Johan? Ja, hon var slökt samman. Ja, som sagt så detta snurrar sig om att läsgöva pengar av Uilo Atlanten så här är inte talat om utbåt. Här väntar vi att till sätten och det kommer eisen och nämnt. Och som borgarstjåren grejer från så är det gatan fram i Santa som hever tillsammans Tomer Leo. Hon kommer i hästen omfärden ut till Herman Brunna om Santa här man för ett utgående gatan till Kyrkborg Välbast här. Ta vi sammanlagt knappar 2 kilometer. Men det som nu är efter att göra, det är nog så drött att arbeta, nog så riktigt att komma till och så vidare. Det är 130 meter så att det skulle om allt gånger väl kött för livet. Och hit är så uppe i Vittlingadalsfoss. Och till faktiskt en pastor av göten runt alla havna som talar ner om en sån ringkross. Verit han gatan görs där uppe vid Vittlingadalsfoss så kunde vi komma ur Havnadalen nian av Ötlerein, Kleinsvära och så in efter veden och upptryckningar veden till Tyrgablåse och så tar hända gatan vi i Vittlingadalsfoss och så kommer vi i vägen här. Så det knyter att välja talan är om 500 meter men det knyter välja en ringkross samman. Och hit som Annika nämnde om Rossagötterna, det är så att det är öld inte om att det är folk enka från Gråsteinen igen Rossagötterna, men här är inte göta och till mer så att man ska vara också välfyrd, det är också bratt och så vidare, men det är som man inte gör det här götterna i sin jottan. Så här är något som är öliga gott och gackligt och vi såg ju hur så när glädje folk är fyra så är helt ösigt på. Tack för det. Ja, tack för det. Är det andra som inte tar året? Ja, är det inte så färgat på? Det är också blir imorgon. Ja, morsen. Ja, hej morsen. För lunch så magasin, jag vet att det är från Gråstein igen och Rossagötterna. Här är vi stor sakna att man ska släppa nian och
Her nok som avbryt vi hekning av naturlig, så det her man ser sånn skipan, så altså man slipper ned. Du kan ikke slippe ned her, utan du skal klatre på en flere hekk. Så det er godt at vi ikke handapart på plass, annars det så øyelig større omvever, man slipper ned av rassanskapet. Så Røyne Tels tar vi nå, så vi kommet. Takk for det. Ja, takk for det. Så det Anton Brekstad som vi møter. Men jeg lykker å spørre Magazine Flyttal. Hun nevnte det fra Santa Magazine og den nye under klett, det du mener vi? Fra festen til Paul og nye under klett, det 130 meter her. Jeg så ikke av korten, det ikke. Hva er det du å si om det her? Ja, men Katrina Flyttal, ja, først til heien hette hever være at ikke fra eisen fra Taimon 3-eierne som her i Grannaland under Gråsteine, nemlig at det således stige til at Taimon være, kan man si, trakka nyer og fer ytla til at folk bruker til alt som låra seg opp etter. Så dette her nemlig mennesken at teka alt her vi, så at det være en god gøta og at stigen får fri til Taimon 3-eierne og 3-leierne som her om leir. Og som vi var kjent til Anfen Brekstein, det en gøta som framvis Santa, altså av Artjon og eller norretter, etter dalen, inn i Havnadal. Og hon i hesten omfærden samtidigt at gjerana til brunna. Nå så nekvar bror om Santa, men han brikvin som om brunna her i gøtan til bygdene heimanfyr da. Kan vel det seg. Men gøtan som sagt framvis Santa alla vegin. Og sjåvand et ikke framtiden at gjøre det helt inn til vattenbrunnen, atlan veien framvid, det vil øyla godt. Så kan man si, så kommer man opp i ringen. Ja, takk for det. Ja, takk for meg, Katrina Flyttal. Det andre som ikke tar gå i som malen om? Hva samt ikke vi det? Nå samt ikke vi at de 8 millioner kroner fra i fjør, som et avlåp, og han 1 million fra Løvekarmen vi frykkan til Lenteskøter, eller frykkan av kommunene til Lenteskøter, så at det 2,2 millioner tøkar til at gjøre Lenteskøter 4. Og så kommer vi sånn at maler 4, mer utørselig maler 4 og bygger på Gjørskibanen. Ja. Gunvor Balle og vi i morgen. Ja, bare helt stort. Så sørste vikene vendingarhøler og andre har vært stått, så har man virkelig å se hvordan lendeskøtene har prekva sitt videre. Det ung, som gammel, som bøten, som ute og som gøten, kring byen, alle stedene og alle togene, alle tørspunkt og døgnen. Så det har vært ordentlig å finne en sort, jeg tror øyne kvart kan oppdage at det i her stråmt av gøten nå. Det ordentlig stått til å søtte, så tog jeg øyelig godt og øyelig viktig der vi blå vi at arbeid og så rolig vi flere gøten, og ikke minst ringgrassene kring byen vi ordentlig stått til å gjøre. Ja, takk for det, Gunvor. Hvis det ikke flere som blir om året, så frekker at Eko i Malen og Eko var sånn at man gjør det seg 2,2 millioner kroner ut til Lendeskøts. Det et einmalt byrda som tar rundt ved tog? Til leie. Ja, det gjør det. Ja, takk for det. Det neste målet til Orsko 18 for bygninger i 2020. Det en lier i okkara Orsko-politikk. Det så at det setter i alt 5 millioner kroner av til okkara Orsko-politikk eller til Orsko-mål. Og det som heter målet snur seg om til 30 millioner som setter av til Orsko-avtrykk i bygningen. Og talen om at skifta vanlig ljós til LED. Og til så at det 30 millioner kroner til disponerer så at 345 000 færre til Esterskolen, 345 færre til Boilingshuset under Brunne, 215 til Norrastahåten, 345 til Løkmannabreit, 130 til Vestra Flæt, 345 000 kroner færre til solceller i Nølse, og 345 000 færre til Dæstående ved Solareia, og 650 000 kroner færre eisen til vedbasterer til solceller.
Det var spurt av Sindre i det om at vi stånden ut, jeg vet bare det om järhita og solceller, og her det så at solcellene til gjør til grønne elorskene, men järhiten mer atlav til grønne orskehita. Så alt ber til samme stånd. Det ble også spørst om hvordan nok at det sperrer årlig ved at man skifter det til underlett, og det som jeg finner videre fra omstillingen til at henta sperringen sperrer opp for cirka 80.000 kroner om året og i elnøsene, så det reisende godt å tenke til. Ja, det er noe som ikke tar året i smalen. Det det ikke. Det så sampøyre som kan ta under ved malen. Ja. Ja, 4. Så det til siste mal jeg skrev, til eisen årskommal, til gøteljøs, til sånn at jeg tar med 5 millioner, som går til 30 millioner, Johan det så 2 millioner etter. Og her atler man så at jeg tar til at skifte 920 armatur, som gjør en årlig årskespæring på ca. 541.000 kroner og 940 kroner for å være helt precis. Det viser seg så at hentet øyelån langt i 8 måneder og patrulje et halvt år, så dette her kan absolutt gjøre man se fra en budskapelig kroner hatt i eisene. Ja, det noe som ikke tar året. Det ikke. Så for at jeg i malen kunne gå jeg som sampøyre, om jeg gjort 2 millioner kroner til gøteljøs. Ja. Ja. Takk 4. Ja, så var det at enda kommer vi hentan helter Ørves i Bøyradsfonten. Takk for at du ville være vi i Stittlevike. Jeg vet at det ikke vanlig at her var tydelig Bøyradsarbeid med en personer stunder til. Så jeg vil takke for at ville være vidt til at jeg sammen om de målene som har tøtning for å vinne. Og vi får ikke at det en gledelige postur og alt det beste. Så det som funnet en låt. Og nå får jeg sluttet for